Ursäkta? Joger Jesus. No. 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 No fucking way. Tjena. Mitt bena. Hej. Hej, hej. Hej mina kära små framfall. Idag är det så här, mina kära som vänner, att Sims har kommit ut med ett nytt expansionspaket. Sims 4 då, alltså inte Sims 1. Det vore någonting om de bara Sims 1, ny expansion. Man bara okej. Sims 4 har kommit ut med ett nytt expansionspaket. Och det här expansionspaketet heter Djungeläventyr. Jag fattar det som att man kan typ äntligen åka lite utomlands, eller i alla fall till djungeln. Välkommen till Sims Djungeläventyr. Gå på äventyr i Selva Dorada. Upptäckt ett dolt tempel. Trippelbonusvecka. Tillfredsställande till 1000. Nu tänker jag i alla fall, och jag har ockuperat alla hushåll här, säger jag nu. Jag tänker hur som helst att vi bara gör, vi går ur det här hushållet. Jag har fyllt den tomma kartan. Vi går, åker till Oasis Springs, så bara gör vi ett nytt hushåll helt enkelt. Så, nu ska vi göra, hej, jag heter Djungelgorge. Fy fan vad du är påhittig, Bente, fy fan. Vad rolig du är. Fan vad vi skrattar. Jävlar vad vi skrattar. Why the long nose? Uttrycket är inte ens så, utan det är faktiskt why the long face. Så, perfekt. Ja, det tog inte länge till än så att göra en snubbe. Och så flyttar vi in här där. Så. Nu ska vi åka direkt då. What the fuck? Vem är det? Yasin Holiday. Men va? Vadå, jag kommer direkt. Va? Hon kommer verkligen direkt och från absolut ingenstans. That's what he said. Men snälla, jag vill, nej men nej. Ta semester. Antar man gör så. Åh, nu jävlar. Vad är ens hotell då? Är det här som är hotell? Jag faktiskt aldrig åkt på semester i Sims 4. Det är kanske för att man inte har kunnat det förut. Eller jo, man kan ju åka ut i skogen och grilla. Fitt magklapp. Det var väl seriöst inte meningen att säga fitter. Men nu är det fan dag, nu ska du inte utforska så in i helvete. Jag vill åka hit. Men vad går? Jag kan inte trycka på de här. Jag vill på något sätt kunna lista ut hur fan man tar sig till de här secret places. För det är bara typ frågetecken på de här dit man vill liksom gå och undersöka. Så, eller vänta, här. Här är något. Röj iväg med machete. Men snälla. Ja, gå igenom. Okej, nu verkar det hända något här. Plötsligt sengångare. Hej! Han sätter på mig. Det prasslar i vegetationen när djungel tar sig igenom. Nej då, när djungel tar sig fram igenom djungeln. Nej. Han heter ju för helvete djungel i förnamn. Det är därför det står så, gud vad konstigt. Vandra med sengångarna. Prova det. Djungel känner sig säker på sengångarna. Inte kommer att se honom som ett hot och går rakt in i flocken. Sengångarna är ganska nyfikna på djungel och följer honom svingande i träden. Okej. Vart hamnade jag nu? Jävla massa fladdor. Vart fan är du? Men vad håller du på med? Oh my god. Kan han gå här? Oh my god. Tänk så går den av och dör han. Fan sjukt det vore. Djupt inne i djungeln står något som liknar en urgammal pedestal. Längst upp finns en glänsande skatt som helt klart är någon slags offergåva. Oh my god. Me. Knuffar den med macheten. Fuck you, offergåva. Jag hade aldrig vågat ta något sånt. Jag tror att jag lämnar den faktiskt. Det är frestande, men djungel bestämde sig för att ta det säkra före det osäkra och lämna skatten i fred. Medan djungel drömmer om vad som hade kunnat vara. Oj, oj, oj. Det är bara massa gångar överallt. Jag vill ju faktiskt hitta ett real place. Det är jättemånga gånger. Vilket ska jag välja då? Här. Kan man hoppa? Ta ditt liv. Helst. Men vi tar den här gången då.
Djungel är på en riktigt trevlig vandratur i djungeln. Alltså han kan inte heta djungel. När han plötsligt hör en sim skrika i närheten. Han rusar i riktning mot skriket och hittar en sim och blir angripen. Som i angripen har köttätande växt. What the fuck? Ta simmen och spring. Okej. Okay. Åka till templet. Ja. Nu börjar vi snacka. Well, yes. Det känns ju som att det borde finnas typ en dörr, så här hemlig dörr eller någonting till. Åh, det där skulle inte jag ha gjort. Åh, jävlar vad ids du kommer på nu. Fy fan. Oh my god. Måste du simma dit, seriöst? Nej. Jag måste seriöst simma dit. Ah. Oh my god. En person har laddat ner fullt hus. Tack för att ni laddade ner mina hus, mina kära svåner. Oh my god. Nej, va? Vad händer nu? Ja, vänta, okej. Okay. What's going on? Vad hände förresten med den andra simmen som jag räddade livet på? Han bara, gitta nu! Jag vill att det ska vara typ en hemlig gång någonstans och så hamnar man i typ helvetet. Försök passera. Fort, forta. Men vad är det nu? Så ensam. Men driver du? Gå igenom där! Det är det sjukaste jag sett. Oj! Försök låsa upp kraftfältet genom att stänga av templets försvar. Det kan ju bara vara de sakerna man gör det. Nu. Man kan gå igenom. Eller kan man göra någonting mer? Nej. Pärla gräva. Ja, det är mer. Det är en tillgång. Värsta indianiens. Fan! Kan vi dricka det där elixiret nu, eller? Ursäkta? Hallå? Hej! I think you dropped something. I think you dropped your life. Vänlig presentation. Alltså, är du seriös nu? Oh, it's a woman. Or something. Kan man knulla de här? Kan man seriöst ha sex med de här? Då dör jag. Jag har ju sexmodet. Men vad håller du på? Okej, vi gör så här. Random då. Okej, det finns ingen sim för att den simmen är död. Vad synd. Det var skitkul om man kunde sätta på det skelettet. Här är ju fler såna här. Oj, men jag är jättegudsnöjd för ingenstans. Så får man byta på sig. Wow. It gets worse. Berätta skelettskämt. Det var en gång i Mentorsram. Fan, jag hade blivit fucking livrädd om jag hade sett en sån här ansikte framför mig igen. Okej. Vi provar den. Men alltså, jag fattar inte. Inget av de här... Vi har inte testat den än. Wow, undrar om man kan bygga egna tempel. Det hade varit fett. Wow. Det här är ju verkligen som Sims 3. Då när man kunde vara i pyramider och grejer. Jag gillade verkligen att man... Jag gillade verkligen det liksom. Bränn inte upp köket nu när du ska göra sallad. Småprat om. What the fuck just happened? Hon bara... Jag är Jesus. Det är motgift. Jaha, hon är sjuk alltså. Han har Shrek-sperma-kuk. Kukan. Han har Shrek-sperma-sjukan skulle jag säga, inte kukan. Ursäkta om jag stör. Men jag är sjuk här. Kan du hjälpa mig? Men snälla Shrek-sperman. Jag skulle döpa för dig istället. Vad fan gör det? Om du vill byta namn på din sim, då ska du använda det här fusket. Chesting sheets on. Sen ska du skriva COS. Full edit mode. Sen trycker du in shift och trycker på simmen och ändra i SES. Då kan man ändra allt! Det är lustigt att så här, att de säger så här på Sims 4 bara, den här simmen har ett otillåtet namn. Och sen bara döper jag liksom så här när jag sparar hus och grejer. När jag delar hus och grejer så är det verkligen inga problem med att jag döper dem till fett hus till exempel. Men är du seriös? Varför är de igenbommade här plötsligt? Shrek-sperman lyckades... Inte bli kvitt giftet och effekten har blivit värre. Oj, shit. He is not well. Ew. Fucking ew. Det här var den kortaste panikattacken jag sett i mitt liv. Okej, seriöst nu. Jag tror att du måste typ beställa. Finns ingen dator? Nej, det gör det inte. Vad ska jag göra då? Kan jag beställa via telefonen kanske? Betala räkningen 2 kronor, okej, okay, det kan du göra så länge. Ta selfie. Kan man göra det? Seriöst? Kan man ta en selfie? No.
No fucking way. Är du på riktigt? Oh my god. Nej, alltså de kan inte ta, kan de ta selfies i Sims? Det här är insane, hörni. Oh my god, hur länge har man kunnat göra det utan att jag visste om det? Jag måste avsluta det här avsnittet nu. Ja, vad tyckte ni om det här expansionspaketet? Tycker ni? Jag vill också förresten säga att jag är inte sponsrad av EA. I fucking wish. Jag köpte det här spelet själv. Men jag tänkte att jag vill ändå testa det tillsammans med er innan jag spelar det på fri fot. Vad tyckte ni om expansionspaketet? Tyckte ni det verkar kul? Tyckte ni det verkar så här? Nej. Skriv era kommentarer och åsikter below. Nu dör min kamera. Fuck. Hej, mitt namn är Getjävel. Jag... Kan ni dö? Oj, ursäkta, är det fest här eller? Varför fan blev inte jag inbjuden? Vad fan har ni emot mig bara för att jag är en jävla get? Åh, grillfest, jag vill också, yeah! Tack för festen, det var jättetrevligt. Det ser ut som att jag sa ju åt att du inte skulle dricka Fireball. Du vet ju att detta händer varenda jävla gång. Varför lär du dig aldrig? Det är liksom nackdelen att man däckar och brinner upp, fattar du väl? Kom nu. Kom nu. Men jag... Ja, det var inte den jag ville ha. Det var, jag ville ha snubben. Kom här. Du har druckit alldeles för mycket idag. Nu är det dags för dig att gå hem. Oj, nu, här. Oj.